Talet 42875 är en produkt av tre faktorer som alla är samma tal. Vilket är talet? Så vi kan väl ta här. X upphöjt till 3 är lika med 42875. Skulle jag göra så här så att ni... Så det ska vara ren. Och så tar vi x upphöjt till 3 upphöjt till en tredjedel. Är lika med 42875 upphöjt till en tredjedel. Det kan ni göra på det här sättet också. X upphöjt till 3 är lika med 42875. Ni kan ta tredje roten ur till båda. Samma sak som när vi gjorde med andra roten ur. Så tredje roten ur. Tredje roten ur. Så har vi x, de tar varandra. Är lika med tredje roten ur 42875. De är exakt samma, dessa. Okej. Så har vi, de tar varandra. Så har vi x nu, är lika med. Då tar vi 42875. Upphöjt till. 1 dividerat med 3. Nu är det 35. Vi letar efter. Så har vi 35. Multiplicerar med 35. Multiplicerar med 9. Då får vi 42875.